Varför gråter aldrig stjärna? Av Reidun Torsson. Handlingen spänner från 1920-åren och fram till 2000. Toril berättar om livet till moren sin, Ingebjörg, som först blev tatt vare på av en taterfamilj och därefter blev placerad i ett kristent fosterhem. Som vuxen flyttade hon till Oslo och fick man och barn. Toril är det yngste barnet, och en offrar allt för att få en lysare framtid. För att läsa mer om boken, klick linken under.